Snart är det jul. Ja, det är kallt men mysigt. Ska vi klä granen nu? Bra idé, jag tar stjärnan. Perfekt. De röda kulorna är fina. Den är klar nu. Ska vi ta lite glögg? Glugg är perfekt i vinter. Har du fixat julklapparna än? Nästan. Bara en kvar. Ho, ho, ho. Han kommer ikväll. Hör du, någon knackar på dörren. Ho, ho, ho! Finns det några snälla barn här? God jul! Här är era julklappar. Tack, tomten. Ska vi öppna dem nu? Åh, så fint. Skinka och köttbullar väntar. Allt ser så gott ut. Skål för julen. Skål! God jul och gott nytt år.